Tack Jesus Kristus att du är mitt ibland oss. Tack att vi får upphöja dig. Tack att ditt namn är värdigt. Vi prisar dig för det. Tack för nåden att få fira gudstjänst nära och på avstånd. Tack för att du är mitt ibland oss i hela församlingen, i var, hos var och en som deltar i gudstjänsten. Nu ber vi att du öppnar ditt ord för oss. Kom helig Ande och gör Jesus Kristus tydlig för våra sinnen, för de vi är när vi läser ditt ord. Amen. Precis som Daniel sa i början på gudstjänsten här så vänder vi oss till dig som firar gudstjänst hemma, men vi vänder oss också till, till er som är här i kyrkan. och Idag kanske det blir lite mer så att jag kommer att vända mig till er som sitter i kyrkan. Så om du som sitter där hemma tycker att jag har glömt bort dig så har jag inte det. Men det är så härligt att få titta in i vackra ögon på människor också här i kyrkan. När jag, du vet att, att stå still vid en talarstol, det är inte lätt tycker jag. När jag började som pastor uppe i Sundsvall för många år sedan, så efter första predikan, när jag inte tog mikrofonen som var liksom i talarstolen, utan gick och hämtade körens mikrofon och höll i den och gick fram och tillbaka. Efter första predikan i gudstjänsten så kom kassören fram och så frågade, han vill du att vi köper en trådlös mygga? Så han. han hade liksom identifierat att jag gärna rör mig lite grann ut och in. så, där, så att, att stå still så här utan att få vara som vad här, här han, prins Daniel, han sa att han var all over the place. Och att få vara det. Men vi försöker så gott vi kan på det här sättet. Hörrni, jag hittade en instruktion här i bänken, jag undrar om det är någon av er som, som den är riktad till. Det står så här. bilda bokstav med kroppen. Lägg er på marken och med hjälp av era kroppar ska ni bilda valfri bokstav utom bokstaven i. Alla ska vara med i bokstaven utom den som tar kortet. Ta ett kort med någon mobiltelefon och spring och visa någon av ledarna. Jag vet inte om det är någon som känner sig träffad, du får göra det om du vill. Alltså, men Det kan vara så att den här är till för någon annan samling, jag vet inte. Den där ger vi till vår eminenta producent Klara, som inte ni ser som är hemma. Vi har fantastiska tekniker och fantastiska producenter som hjälper oss med gudstjänsterna här. I maj 2005 så åkte min fru, på en jobbrelaterad resa till Grekland. Jag har aldrig fått åka på sådana jobbrelaterade resor, men hon åkte på en sån resa. Och det fanns en oro inför den resan hos Maria och mig. Och det var därför att ganska nyligt då så hade det varit flera jordbävningar i Grekland. 2004 drabbades Grekland av ett kraftigt jordskalv. Vi pratade om det innan resan, vi bad om beskydd och vi, det fanns en viss oro. Resan gick från Sverige torsdagen den 12 maj och på fredagen den 13 maj så var det en sån där fantastiskt härlig försommardag uppe i Sundsvall där vi bodde då. Jag och några kompisar bestämde oss för att göra det där som man ju gör när man har några lediga timmar, en fantastisk försommardag. Kasta frisbee naturligtvis. Vi gick en frisbeegolfrunda på Sticksjöbanan i Holm i Sundsvall. Och under den där rundan så inträffade någonting som jag aldrig tidigare och aldrig senare har varit med om och jag hoppas att jag aldrig någonsin får vara med om det igen. Efter ungefär halva rundan så tittade vi på varandra och så sa vi, vad är det som låter? Och det lät ungefär som att det kom, Tio helikoptrar och flög på 20 meters höjd och att de snart skulle komma över trädtopparna och vi skulle se dem. Och så var det som att det liksom nästan gungade till lite grann. så där Och vi tänkte vad konstigt, vad märkligt. Och jag kände det är ju inte jag som är sjuk, det är inte jag som mår dåligt för de andra kände det också. Och det kändes lite otäckt. Men vi tittade på varandra och frisbeegolf är ju viktigt så vi fortsatte med vår frisbeegolfrunda. Och det där liksom bara försvann efter några sekunder. Och inte förrän jag kom hem och hörde vad de sa som hade lyssnat på nyheterna så förstod jag att det hade varit en jordbävning i Sundsvall. Mellan Sundsvall och Härnösand på 3,5 på Richterskalan. Och det var lite så där märkligt på kvällen när jag pratade med Maria när hon hade kommit ner till Grekland och sa, ja, men, vi har haft en jordbävning här i Sundsvall. Eh, och det var ju dig vi var orolig för och så vidare. Jag återkommer i predikan till varför jag börjar så här, varför jag pratar om ett jordskalv i början. Nu vill jag att du följer med mig till en berättelse i Matteus evangelium. och Vi ska läsa ifrån det åttonde kapitlet där. Det är en berättelse som finns både i Matteus, Markus och Lukas. Och de berättar hyfsat lika men lite olika ändå om den här händelsen. Och vi läser Matteus kapitel 8 vers 23 till 27. Och då står det så här. Jesus steg i båten och hans lärjungar följde med honom. Då blåste det upp till full storm på sjön så att vågorna slog upp över båten. Men han sov. De kom då fram och väckte honom och sa, Herre rädda oss, vi går under. Han sa till dem, varför är ni rädda? Så lite tro ni har. Sen reste han sig och talade strängt till vindarna och sjön och det blev alldeles stilla. Männen häpnade och sa, vem är han? Till och med vindarna och sjön lyder ju honom. Vi är i vår församling inne i en predikoserie som vi kallar för sanningen. Vi har ju mottot, ja vad har vi för motto? Kommer ni ihåg det? Om jag säger tre och så ska ni tala om för mig vad det är för motto vi har det här året. Ett, två, tre. Lite högre där hemma, jag hörde inte. Vi tar det en gång till. Ett, två, tre och så ni där hemma. Ja, men Nu hörde jag, det lät ända ifrån, ifrån Härnösand tror jag, om det är någon som tittar där. Jag vet inte. Men Vägen, sanningen och livet. Och nu så predikar vi om sanningen. Och vi har sagt så här att, att ska vi veta vad sanningen är, eftersom Jesus säger att han är sanningen, då är det ju honom vi måste studera. Visst, vi skulle kunna sätta upp massor med olika liksom, rubriker och rader. Det här är sanning och det här är sanning och det här är sanning. Men vi sa, låt oss studera Jesus. Lyssna gärna på Hans Janssons predikan förra veckan och på Åsa Björks predikan veckan där innan om sanningen. Så får du en fantastisk inledning och, och djup i förkunnelsen om vad sanning är för någonting. Här möter vi lärjungarna i en båt på Galileiska sjön. Jag har åkt båt på Galileiska sjön och kanske fler av er också. Det är världens lägst belägna sötvattensjö, 211 meter under havet. Den, den lägsta sjön det är Döda havet som finns någonstans på 400 meter tror jag. Men det är världens lägst belägna sötvattensjö. De är på väg från Kapernaum. Alltså på nordvästra stranden, ner till Gedarenas område eller område på sydöstra stranden. Det, det är liksom den de ska göra som en diagonal resa över den här sjön. Sjön är ungefär två mil från norr till söder, så de ska göra en seglats på kanske två mil. Jag vet inte om du tycker det är långt att segla två mil, jag tycker det är förfärligt långt att segla två mil. Men Jesus har liksom bett dem fara i, i, över sjön och han är själv med i båten. Vinden tilltar, de befinner sig plötsligt mitt i en storm. Och bibeluppslagsböcker säger att ja, men det är vanligt att det blir sådana hastiga stormar på Genesarets sjö. Utifrån geografin, det kan plötsligt komma vindar ner i den där sjön och så blir det hastiga stormar. Eh, det blåste upp till full storm, sa Matteus. Det grekiska ordet är mega, det känner ju du igen. Du vill ha en megastor hamburgare och allt ska vara mega och så vidare. Alltså det blåste upp till megastorm säger han. Så det är inte bara en landkrabba, en tullindrivare som liksom tänker att det här var stort, utan det här var verkligen en storm. Vågorna slår upp över båten fortsätter Matteus. Och vissa översättningar säger att hela båten täcktes av de här vågorna. Kanske du har varit med i någon sån storm? Det blåste alltså full storm, vågorna gick rejält höga och Jesus ligger och sover. Tänk vad olika Jesus och jag är. Jag skulle aldrig någonsin kunna ligga och sova i en båt som guppar eller som är så där ute i en storm. Lärjungarna, flera av dem, Vana yrkesfiskare fylls av skräck inför stormen och väcker snickaren Jesus och ber om hjälp. Och säger rädda oss, vi går under. Och när Markus beskriver den här berättelsen så säger han så här, när de väcker honom. Mästare, bryr du dig inte om att vi går under? Jesus vaknar. Han ser på lärjungarna, han ser på den där megastormen och mitt i lärjungarnas rädsla, mitt i deras livrädsla, för det var ju det det var, rädsla att förlora livet, så vänder sig Jesus till stormen och så talar han strängt till vindarna och sjön och så blir det stilla. Återigen använder Matteus samma ord, det blir megastilla säger han. Det var megastorm och nu blir det megastilla. Och de som är med i båten häpnar över det som sker och över det Jesus gör och så säger de, Vem är han? Var kommer han ifrån? Till och med vindarna och sjön lyder honom. Nu vill jag fokusera några ögonblick på den här berättelsen. På saker som jag tror vi kan lära oss utifrån att Jesus är sanningen. Och det, vad Matteus berättar om vad som händer. Och för det första då, för dig som inte brukar lyssna på mig så vet jag att jag kan räkna till tre. Jag brukar alltid ha tre punkter. Om jag har fyra punkter eller två punkter då är det något som har hänt. Men idag har jag tre vanliga punkter. För det första, är Jesus med i båten? Är Jesus med i båten? Jag har genom åren hört predikanter och pastorer förkunna ungefär så här. Om du tar emot Jesus, om du läser och lyder och tror på hans ord, så kommer han beskydda dig från sjukdom och olyckor. Du kommer att ha framgång i ditt arbete och i dina relationer och din ekonomi kommer att blomstra. Underförstått, om du blir sjuk. Om du är med om en olycka. Om du förlorar jobbet. Om du krisar i relationer eller har ekonomiska problem. Då tror du för lite. Det måste vara fel på dig. Fel på din tro eller på din, din, liksom, hur mycket tro du har. Eller så finns det någon dold synd som du inte har bekänt än. Jag tror att efterföljelsen till Jesus har med sig enorma välsignelser. Jag har upplevt det i mitt eget liv. Att följa Jesus påverkar livets alla områden på ett positivt sätt. Men, men, efterföljare till Jesus hamnar i stormar. Det är så tydligt vi kan se i den här texten. Efterföljare till Jesus hamnar i stormar. Varmt troende människor blir sjuka. Varmtroende människor råkar ut för olyckor, kristna misslyckas i relationer, kristna människor får ekonomiska problem och så vidare. Efterföljare till Jesus hamnar i stormar i livet. När jag var tonåring så fanns det en, en man i församlingen, i, jag tror att han var i 35-40-årsåldern. Han var en riktig förebild för oss ungdomar. Han var en evangelist, han var ute och hade möteserier och förkunnade. Och var han än gick så berättade han för människor om Jesus. Han bad så det liksom brakade liksom och skakade. Och vi, vi såg upp till den här killen, han heter Rolf. Han har jag förstått sedan jag flyttade hit, en morbror eller var morbror till Marcus Palmblad. Rolf var ute och bad och människor blev frälsta och han peppade oss ungdomar. Han kom alltid fram till oss och talade gott om oss. Och, och liksom, liksom fick oss i den där riktningen att tro på Jesus. Och så fick han cancer. Och så dog han ganska hastigt. Och utifrån den där undervisningen jag då hade lyssnat på, som jag nyss nämnde om framgång och lycka, så hade jag så svårt att få ihop det med Rolfs sjukdom och död. Om någon skulle vara liksom, bevarad på något sätt och beskyddad från allt på jorden så borde det vara Rolf. För han vann ju så många människor för Jesus. Efterföljare till Jesus hamnar också i stormar. Vi lever i en ofullkomlig värld, vi följer den fullkomlige, ja det gör vi. Men du och jag är drabbade av syndens konsekvenser så länge vi lever på den här jorden. Frälsta av nåd, yes. Guds barn, absolut. Fyllda av den heliga ande, ja. Smorda och utrustade för tjänst i andens kraft, absolut. På väg till evigheten hemma i fadershus, ja. Men samtidigt så får vi kämpa med alla de där konsekvenserna som finns i en fallen värld. Och vårt uppdrag mitt i stormen, mitt i vår ofullkomlighet, det är att upp oss för, den ofull, för den fullkomliges närvaro. Det avgörande är ju om Jesus är med eller inte i din storm. Tillbaka till det där jag berättade om jordskalvet i början. När Markus skriver om den här berättelsen så säger han, det kom en stor stormvind. När Lukas skriver om det så säger han också, det kom en stormvind ner över sjön. Och de använder ett grekiskt ord som i alla fall jag får till att man uttalar lajpaps eller lajaps. Inte lajaps utan lajlaps eller något sånt där. En stormvind, en orkan. När Matteus skriver om det här så använder han ett helt annat ord. Han säger så här, det blåste upp till Mega, alltså full seismos. Känner du igen det ordet? Seismos. Alltså Det är det ordet vi har lånord när vi talar om seismolog, alltså en geolog som specialiserar sig på jordskalv. Eller seismograf, ett instrument som mäter jordbävningens styrka. Matteus säger det blåste upp till en full skakning. Alltså det är inte bara en storm här. Återigen, jag tror inte det är bara en landkrabba som är på sjön och tycker det är otäckt. Utan han säger det blev en skakning, en jordbävning. Han använder det här ordet bara tre gånger till i sitt evangelium. Och Det första är när han talar om vad som ska hända vid tidens slut med jordbävningar. Det andra är när han talar om jordbävningen när Jesus dog. Och det tredje om jordbävningen när Jesus uppstod. Och så säger han, här skakade på samma sätt på sjön. Det är någonting stort. Jag tycker det är intressant att Matteus använder just det ordet för att beskriva den här stormen. Jag tänker så här. texten kan lära dig och mig, du som är här inne och du som lyssnar hemma. Texten kan lära oss att det finns skakningar som är större än våra personliga problem och tragedier. Det finns skakningar som hotar alla lärjungar i båten, den kristna kyrkan. Och vet du den, den moderna svenska kristenhetens tillvaro de sista hundra åren, där vi har levt i samförstånd med samhället på många sätt, när det gäller värderingar, diakoni, barn och ungdomsverksamhet, bistånd, mission, utbildning och så vidare. Ur ett globalt och historiskt perspektiv så är det här en liten parentes. Det är en liten konstig parentes. Vi ska vara oerhört tacksamma för vårt land. Vi ska vara oerhört tacksamma för de värderingar som har vuxit fram. Och det går inte att undgå att se av väldigt mycket av det som finns i vårt land av värderingar och grunder. Det är hämtat till Guds ord, det är hämtat i Bibeln, det är hämtat från den kristna undervisningen. Och Det är ju intressant att notera att vår högsta beslutande församling i Stockholm har sitt säte på Helge Helgeandsholmen. Har du tackat Gud för en gång? Alltså att de som tar beslut sitter på den heliga Andesholme. Där det ända från 1300-talet fanns ett hus som hette den heliga Andeshus där man tog hand om sjuka och gamla människor. Det är någonting att liksom ta tag i när du som Daniel uppmanar oss här att be för de som, som har makt. Låt oss vara tacksamma för vårt land och vår historia, men låt oss inte ta någonting för givet. De allra flesta kristna lärjungar i historien har en annan erfarenhet än moderna svenska kristna. Erfarenheter som talar om förföljelse, förbud, trakasserier, fängelse, terror. För att man väljer att hålla fast vid Jesus. Och vet du, det enda som hjälper genom de skakningarna, det är att Jesus är med i båten. Det är det enda som betyder något. Är han med eller är han inte med? Att ha Jesus i båten i ett större perspektiv då, för svensk kristenhet, för dig, för oss. Det är, tror jag, att låta Jesu liv, Jesu undervisning, Jesu exempel vara, utifrån Hans predikan förra söndagen, då, normalen efter vilken vi kalibrerar våra liv. Sanningen efter vilket vi liksom rättar in våra liv. Att hålla fast vid Jesus, det är att hålla fast vid att Jesus är Guds son. Han är Guds son. Det är att hålla fast vid att alla människor har syndat och är i behov av frälsning genom Jesus. Det är att hålla fast vid att Jesus är vägen till Gud. Han är vägen till Gud. Det är att hålla fast vid dopet i den heliga Ande och att det är till för alla kristna. Att alla människor är skapade till Guds avbild och värda respekt och förtjänar att bemötas utifrån att de är avbilder till, till Gud. Det är att hålla fast vid att vi är skapade som män och kvinnor. Att livet är heligt och ska värnas och beskyddas både i livets början och i dess slut. Men att ha Jesus i båten, att hålla fast vid sanningen är inte samma sak som att bara dela samma åsikter, att tycka likadant. Det handlar om att inse att om Jesus inte är med, då går vi under vid nästa storm, vid nästa skakning. Om Jesus talar sanning när han talar om att han är sanningen, då är det av största vikt att du och jag, vi som församling, vi kristna, om du förstår nu då, Jesus i båten och tillsammans läser honom, lyder honom, följer honom. Det är en oerhört stor skillnad att ha sanningen med i båten eller inte. Det var det första. Är han med i båten? För det andra. Varför är ni rädda? Varför är ni rädda? säger Jesus. Har du varit med om det någon gång att du har fått konstiga och märkliga frågor? Det här är ju en märklig fråga. Varför är ni rädda? Visst, de var fiskare, men det blåste och det var fara för deras liv. Vet du, jag gjorde en polis på dåligt humör en gång med en fråga som han missförstod. Jag var 18 år, jag hade köpt min första bil, den hade plusklädsel, plastskalusi. jag hade plockat bort stänkskärmarna för det var så olydig man kunde vara. Stänkskydden, inte stänkskärmarna. Stänkskydden, det var så olydig man kunde vara. Jag hade hög musik på och så var jag ute och åkte bil mitt i natten i min hemstad Västerås. Och för dig som undrar så är man ute och åker bil mitt i natten med hög musik när man precis har tagit körkort och köpt bil. Det bara är så, man gör det. Någonstans så hade det tillverkats en stor manikmaskin på något verkstad på ASEA i Västerås. Den skulle transporteras ner till hamnen och polisen hade stängt av en fyrfilig väg där nere i hamnen så att man fick åka över på andra sidan och ta de där två andra filerna istället. Och där mitt i natten så står en polis och vinkar över trafiken och inte så många ute och åkte mer än jag. Och jag tänkte jag har lite tid, jag vevar ner min, min ruta, man gjorde så på den tiden, man vevar ner den, det fanns ingen knapp att trycka på. Och så ställer jag min fråga till honom och jag förstår nu så här i efterhand att han var förmodligen tre, fyra, fembarnsfar. Han hans favoritlag hade nog förlorat i fotboll, han hade nog inte ätit riktigt bra, han hade blivit utkommenderad mitt i natten när han egentligen borde sova. Och så kommer det en liksom kaxig tonåring med hög musik och vevar i rutan och säger Vad håller du på med? Men det jag frågade var ju egentligen, vad håller de på med? Men han missförstod det där och bad mig illa kvickt gå därifrån med några ord som inte ska upprepas här då. Han missförstod den där frågan. Vet du, en konstig fråga som jag har fått också. Det ringde en kompis till mig, en kompis som heter Tobbe, som är lika gammal som jag, och ringde en dag till mig och frågade, vill du vara min fru? Det är nog den konstigaste frågan jag har fått tror jag. Men det var ju så att de hade bokat den där fotbollsresan, med några killar och deras fruar, och hans fru kunde inte följa med och det fanns en plats kvar. Och jag fick åka med på den där resan. Det tyckte jag var härligt. Men alltså konstiga frågor som man kan få. En annan konstig fråga jag fick för en, bara en liten tid sedan, det var när jag och min son skulle spela barngolf här inomhus nere på Rosenlund. Hon som tog betalt tittade på mig och frågade, är du pensionär? Den tyckte jag var opassande där och då. Eh. Mitt ute på ett stormigt hav med vågor som går höga så frågar Jesus, varför är ni rädda? Ja, men fattar han inte? Den där frågan passar ju inte där och då. Det är väl klart han förstår att de är rädda. Vet du, någon har räknat ut att Jesus evangelierna ger ungefär 125 påbud eller uppmaningar. Och den största delen av dem, 21 stycken, handlar om att Jesus säger, var inte oroliga, var inte rädda, oroas inte. 21 av de där 125 tillfällena säger han så. I jämförelse med att han vid åtta tillfällen uppmanar oss att älska. Älska Gud, älska människor, älska varandra. Alltså Det verkar som om Jesus är otroligt mån om att du inte ska behöva vara rädd eller leva i fruktan och leva i rädsla. Rädsla kan vara riktigt bra ibland. Om du hamnar i en farlig situation och behöver liksom, eh, gå ut från ett brinnande hus eller vad det kan vara. Då är det jättebra att känna rädsla. Det är en välsignelse att känna rädsla. Men rädsla kan också på fel plats paralysera, förblinda och binda. Rädsla eller fruktan har en förmåga att förvrida perspektiven på alla möjliga sätt. När, som jag sa, när Markus skriver om det här så säger han att lärjungarna väcker Jesus och säger, bryr du dig inte om att vi går under? Alltså Rädslan får dem att ifrågasätta karaktären hos Jesus. så alltså, du bryr dig inte? Ja, det går illa för oss, du har sagt att vi ska åka över, men du bryr dig inte, du bara ligger och sover. Känner du igen det där hur man kan börja tänka ibland? Gud, du sa ju att jag skulle följa dig, du sa ju att jag skulle gå med dig. Och så vänder man sig till Gud och säger, men varför ska jag vara i den här situationen? Bryr du dig överhuvudtaget om oss? Fruktan kan förblinda, rädsla kan förblinda. När man läser evangelierna så verkar det som om den här båtfärden äger rum efter det att lärjungarna har sett Jesus bota Petrus svärmor. Att han vid flera tillfällen har botat alla som är närvarande. Han har drivit ut onda andar. Han har botat en leprasjukdom. man har sett gång efter gång efter gång efter gång att Jesus gör under. Han gör det där övernaturliga. Och Det är som om, om Jesus liksom vill säga till dem, varför är ni rädda? Jag är ju med. Jag är ju här. Och frågan är, vart går du med din rädsla? Vart vänder du dig någonstans? Låt inte fruktan och rädslan förvrida perspektiven så att du vänder dig mot Gud. Och inte till Gud i din rädsla. Det är nästan tycker så som man kan höra att det ekar från syndafallets morgon när ormen kommer till Adam och Eva och säger, skulle Gud ha sagt, skulle han bry sig? Alltså, vänd er mot Gud, han vill inte det goda för er. I vår text så säger Jesus, eller så, så ser vi att Jesus har pekat ut riktningen. Och när Jesu efterföljare lyder hans ord och kliver i båten, så säger texten att oavsett hur mycket det blåser, oavsett hur mycket skakningar det kommer, oavsett hur rädda och panikslagna de än är, så är Jesus i båten och är redo att utifrån sin position av frid, för han låg ju sov. Alltså Kristus har skapat fred och frid. Utifrån sin position av frid så är han redo att på en gång, när du vänder dig till honom, näpsa den där stormen som vill dra ner dig, lärjungarna, den kristna kyrkan i djupet. Utifrån sin position av frid så vill han näpsa din rädsla. Så din uppgift som lärjunge, vår uppgift som församling och som kristenhet är att oavsett hur mycket det skakar, i personligt liv eller i det gemensamma livet eller i stormen. Det är att vända oss till sanningen, inte mot sanningen. Vart går du med din rädsla? Det tredje och sista, och en liten kortare punkt kanske då. Jag älskar de där orden i texten där det står att Jesus reste sig. Såg du det? Där? Det stod, sen reste han sig och talade strängt till vindarna och sjön. Vet du, hela evangeliet handlar om en Gud som reser på sig. En Gud som står upp. Jesus Kristus är uppstånden. Och när Matteus senare i evangeliet beskriver Jesu uppståndelse, så använder han samma ord som han använder här, när han säger att Jesus reste på sig. När Markus skriver om Jesu uppståndelse använder han samma ord som här. När Lukas skriver om Jesu uppståndelse använder han samma ord. När Johannes skriver om Jesu uppståndelse använder han samma ord. Alltså Jesus reser på sig, han står upp. Plötsligt får lärjungarna uppleva vad det innebär att ha en Gud i sin närhet som har uppstått, som har rest sig. Jesus reser sig i båten mitt i stormen, mitt i skakningen. Och om det tidigare då handlade om från sin fridsposition, så är det här från sin resta position, vänder han sig mot det som orsakade stormen och rädslan och fruktan. Det som gjorde att lärjungarna tvivlade på Jesu ord, att de skulle över till andra sidan. Han vänder sig mot det och så talar han. Och så bara blir det lugn. Det blir megalungt, som vi sa. Och så avslutar Matteus berättelsen med att säga, männen häpnade och sa, vem är han? Till och med vindarna och sjön lyder honom. Här tycker jag det är jätteintressant. Det står inte lärjungarna häpnade. Det står männen häpnade. Varför står det inte lärjungarna? Det står det ju överallt resten i berättelsen. Här står det männen. En del bibelöversättare skriver folk, en del skriver människorna. Ser du kopplingen här? När lärjungarna, när församlingen, när du och jag, mitt i stormen, mitt i skakningen, mitt i prövningen, vänder sig till Jesus, inte mot Jesus, utan till honom. Då möter du och jag en uppstånden kung. En kung som har rest sig, en kung med auktoritet, som genom sin uppståndelse har maktat med bara ett ord. Med bara ett ord ord, göra om intet allt som orsakar skakningen, allt som vill dra ner dig, allt som vill dra ner den kristenheten, kyrkan och dig i djupet. Genom sitt ord stilla Jesus stormen. Och vet du, när du och jag lever i den relationen, alltså i relationen med den uppståndne Kristus, mitt i stormen så lever jag i relationen och vetskapen av en Kristus som har rest sig, när de där omständigheterna då kommer, så kommer människor runt omkring att ställa frågan, Vem är Jesus? Vem är Jesus? Mitt i stormen har de en relation med en Gud som står fast. Mitt i stormen fortsätter de att tillbe en, en Kristus som är uppstånden. Vem är han? Vem är han? Vet du, den uppstående Jesus står alldeles intill dig. En Gud som har rest sig, står nära dig och han bara väntar på att du ska ge honom din rädsla, dina skakningar, dina prövningar. Han vill stilla den stormen som pågår runt omkring dig och genom din relation till Gud Genom din relation till Gud, den Gud som har rest sig i Kristus. vill han Genom dig, genom ditt liv, genom din rädsla, genom din ofullkomlighet, så vill han han som har rest sig använda dig så att andra människor ska ställa frågan, ja, men vem är Jesus? Men då är ju frågan, är Jesus Kristus med i din båt? Går du till honom med din rädsla? Han har rest sig och vill stilla din storm. Ska vi be tillsammans? Tack Jesus Kristus att du är hos oss. Tack att du är den som är med i båten. Tack att du både kommer till oss från en fridsposition och från en rest position. Tack Jesus Kristus att du stillar alla stormar. Nu ber vi heliga ande att du placerar de här orden i våra liv. Utmana oss att hålla fast vid dig och tro på dig. Tack Jesus för den du är. Amen. Ska vi göra så att både du som är här i kyrkan och du som sitter hemma ska vi resa på oss. Tänk om du också vill följa med oss du som sitter där hemma. Så kanske du kan lägga din hand på ditt hjärta eller dina händer på ditt hjärta. Och så bara nämner du inför Jesus vad det är för storm du har runt omkring dig. Vad det är för vågor du inte klarar av. Vad det är för rädsla som du står inför. Liksom Tänk dig att Jesus är precis framför dig. Så vill jag be tillsammans med dig. Tack Jesus att vi får ge vår rädsla till dig just nu. Herre vi sätter ord på det där som oroar oss. Tack Jesus att du är större än våra omständigheter. Tack att sanningen är större än våra omständigheter. Tack att din sanning är större än all vår rädsla, all vår oro. Allt det där som på något sätt försöker att just nu förblinda oss, förvränga vår syn eller dra ner oss i djupet. I namnet Jesus Kristus tackar vi dig för att det finns mega frid hos dig. Herre, tack att du just nu tittar på våra omständigheter och på vår storm och säger tig, var stilla. Tack att du näpser stormen. Tack att du som den uppståndne Kristus har näpst döden storm en gång för alla. Och tack att du har makt att bara låta vår oro och rädsla just nu få lägga sig. Tack Jesus att du kommer till den som har levt under en längre tid med rädsla och fruktan. Tack att du bryter det nu i namnet Jesus. Prisa dig för det. Tackar för den som hela tiden går med en gnagande oro för någonting. Tack att du just nu kommer och bara blåser och andas på honom och henne. Tack att vi får gå på ditt ord, Herre. Tack att vi får följa dig och tack att vi får tro att du både utifrån din fridsposition, och din uppresta position, just nu lugnar stormen. Tack Jesus att vi får ha dig i vår båt. Låt mig få påminna om, till dig som följer oss hemma, om våran bönemail att du får gärna skicka in bönämnen. Vi ber för det här i kyrkan, vi ber för våra, under våra samlingar under veckan att ta med det. Vi ser många som vänder sig till oss i bön och vi ser också många som får bönesvar när vi tillsammans söker Herren i bön. Gud välsigne dig.